Tjena, tjena! Nyhetsklippet, lördag istället. Här står jag med Apollon de Cassis som håller på att ladda in för ett häftigt lopp. Vi ska precis lasta till Vincennes här. Riktigt häftigt lopp idag på Vincennes. Det blir skoj. Ja, käka och må lite bra då. Vilken vecka! Ja, vi kan ju börja förra fredagen. Hästägareventet vi hade uppe på Rom har varit succé, vilket kommer att följas upp ganska snart. Folk tyckte vi skulle ha en gång i månaden, det kanske var lite överilat, men bra vart det. Vi hade 74 stycken som var anmälda från Team Westerholms hästägarled. Bernt Martinsson, levande legenden alltså, skickade ett otroligt trevligt mejl efteråt som berömde oss som hade lagt jobba med det där. Det var kul att få från en som verkligen hade byggt upp Rommet travet och sa det här kör vi vidare på. Sen lördagen så hade vi Rocky i Cesena som var trea i totalen i championatet i Europa. Fick 12 500 euro. Tyckte väl kanske att det var lite besvikelse direkt, men det var fina euro i alla fall och hästen tog loppet på ett bra vis. Sen, jag måste ha kolla lite här, idag är det mycket nu. Tisdag kväll, hon som står och filmar här, Evelina, körde Visson till seger på Vincennes. Hur kändes det? Helt fantastiskt. Helt fantastiskt? Helt fantastiskt. Härligt, ja, du gjorde det jäkligt snyggt. Lugnt och städat och vägarna var på plats, kunde inte vara bättre. Samma kväll vann Oscar Mörgen Kål, en andelshäst som gladde väldigt, väldigt många. Onsdagen så var det ju Eskilstuna Valla, eller vad man kallar det, Valla Eskilstuna, men flyttat var det i alla fall. Beka såg ruggigt fin ut när man vann på en 12-tid där. Och Cosmolite var bra trea. Vi köpte tre hästar på auktionen i Deauville, vilket kommer komma mer om på, med bilder och dylikt på måndag på hemsidan. Fem vart det totalt och nya unghästkonceptet som jag vill hjälpa plagga för. Ja, där har det, är det tryck kan jag säga. Fantastiskt vad många som är intresserade av det. Där kommer det bli mycket roligt. Hör av er om ni är intresserade, för det börjar bli fullt där alltså. Fem hästar som ni får läsa mera om. Och sen, igår så vann Liam i skön stil på Romme. Det är en liten treåring med jävligt skön uppsyn på. Kul. Eldvin gjorde också ett supersnabbt slutvarm bakom Techno Odin. Mycket har hänt och mycket ska hända framförallt. Idag Vincennes, Hagmyren. Imorgon är det lite lugnt. Måndag har vi kriterier och oxuttagningarna på Valla. Och det blir spännande. Vi har några fina hästar där. Och Balzac gör Vincennes-debut. Det kommer tider och så på Twitter. Följ oss där. Tisdag är Eskilstuna, Gröna bussen. Valla, onsdag. En häst och torsdag är Gröna bussen på Gävle. Så det händer grejer hela tiden. Så, ah, härligt. Ja, det är väl det positiva som har hänt i veckan. Sen är det väl mycket skit som har hänt också och solavfallet här är ju jävligt tråkigt. Och det, eller tråkigt på sätt och vis, är det väl bra att visa att systemet fungerar. Jag tycker det är jäkligt rätt att håller man på och joxar med skit då ska man åka dit också. Och nu får jag verkligen hoppas att det löser sig så att det blir en, att det blir rätt allting och domarna faller på rätt vis. Och sen här i Frankrike så har man ju ett problem som man haft tidigare. Att det är många som tar målvakter och står för sina hästar. Så jag tycker man får se över det systemet så att tränaransvaret kanske blir lite häftigare. Man kan inte bara stoppa in någon annan som står för hästarna. Jag hoppas att ST jobbar ihop med franska förbundet fram till en bra lösning. Men systemet fungerade och jag kanske tycker att det hade varit bättre att man hade hittat på till Sverige direkt. Jag har varit lite förvånad att Sverige inte kollade upp sånt. Så det var i Norge som låg först på bollen. Och bra jobbat DNT och ST. De som håller på med skit, de ska åka dit, så är det bara. Och mycket tråkigt för hästarna. Hoppas att ingen har tagit skada av det. För hästarna, de som har det så här. Kolla på den här, Antor och Myfer har det gött här. Det är där vi ska behandla våra hästar. Ja, sen vart jag lite förvånad igår kväll när jag lät ett trav 365 faktiskt. Roger Wahlman gick ut och sa att det var jag som var källan till Micke Nybrink. Asicke, en jävla kärring då är Roger Wahlman alltså. Förra året så var det massa diskussioner om vem det var som höll på att snacka och inte stod upp för det. Jag har varit anklagad utan någon bloggerska och olika. Det var fler tränare som varit anklagade för att gick och snacka och inte stod upp för det. Då sa vi, nu får väl någon träda fram och säga vem det är som går och pratar. Men då passar det inte. Men igår tog det i alla fall Roger komma ut i tidningarna. Nej, jävligt svagt utav det. Då kunde du ha ställt upp förut och sagt att det var jag som gick och sa det där. Sen att du hade rätt att det var en dopare. Men likväl får man stå upp när det gäller. Inte komma ut och försöka ta några jävla enkla pluspoäng i efterhand. Nej, sånt köper jag inte. Nog om detta. Nu vill Patrik meddela två V75-vinnare. Manfred Viking och Casanova Sisu låter han meddela sig. Han brukar ju sätta någon då och då, så häng med på det. Jag tycker att man ska sträcka för Daffman och Valle West från vårt stall. Nu drar vi in mot Vincennes och Hagmyren kör vi hårt på idag.
Ha det bra, vi hörs nästa vecka. Hej!